Här igen. Nu ska jag fortsätta med min Saab som jag ska bygga lite campingvagn av typ. Som vi ska sova i. Jag har, som ni såg förra vloggen, klippt ut eller skärt ut kartongbitar för att täcka fönstren. Nu har jag även klätt in dem i tyg så det ser snyggt ut på utsidan. På insidan ser det inte så jättesnyggt ut. Jag får se om jag gör någonting åt det eller om det får vara så. Men nu ska ni få se när jag sätter i alla de här rutorna i alla fall. Och förbereder mer av bilen. Så där, då har jag monterat alla förutom en. Det är tänkt som insynsskydd då. Här får jag ta och häfta några gånger till så jag hänger lite i tyget, men det är inte så jättesnyggt på insidan då, som jag sa, men det får gå. Lite gliper fortfarande, det överlever väl. Köpte även en madrass idag som jag ska slänga in. Testa hur det blir. Det är ju ett område här i bilen. Det är hjulhusen som är lite för det 90. Emellan där ungefär. Och 120 från sida till sida. Så det kanske går att tränga in den. Och sen är det tänkt att ha en gardin gåendes över här då. Så jag täcker inte för över framrutorna. Jag ska fixa till den rutans kartongbit. Och sen kan jag även slänga in madrassen. Men så där, då sitter alla rutor på plats. Lite gliper där såklart, men vad ska man göra? Det får vara så. Det blir mörkt i alla fall. Inte helt perfekt passform, men det får gå. Nu tänkte jag i alla fall dammsuga och sen testar vi att slänga in madrassen. Sådär, nu har jag dammsugit baksätet på bilen, hela bagagen. Så nu tänkte jag tvätta händerna och sen så slänger vi in madrassen så ser vi hur det blir. Ja, här får den ju plats i alla fall. Ska fina till det lite grann så ska det in med täcke och lite grejer sen. Den där på kanterna får vara kvar. Jag tänker inte skära upp madrassen för att göra den anpassad. Ska man använda den till annat senare också? Det om man skulle göra den enbart för den här bilen då. Vi får se vad det blir med det. Nu ska jag gräva vidare i alla fall så får ni se sen hur det blir. Nu är det en ny dag här i garaget. Jag fick ge mig igår. Skulle hämta täcke och kuddar, men det blev aldrig av. Och så har jag gjort det idag istället. Så jag tänkte att ni skulle få se hur det i slutändan blev. Nu har jag bara hängt upp, satt upp en kartong bakom framsätena alltså temporärt då. Det skulle ju kunna funka också, men det är lite mysigare med en gardin kanske. Och sen så ska det väl vara lite ljus. Och så får vi se om jag ska ha mitt, jag har ju ett solskydd eller insynsskydd som man kan hänga på då. Men vi får se om jag ska sätta dit det. Men i alla fall, nu ska ni få se hur resultatet blev. Så häng med. Så där, då ska vi väl ta och prova den också. Nu kommer min mikrofonkabel dinglandes i vägen. Kommer nog få ligga precis lite böjd. Det får jag leva med. Det kan vi inte göra någonting åt. Och här ska vi nog kanske kunna trivas några dagar. Det kommer ju bli över, vad blir det? Lördag. Åka lördag eftermiddag, söndag, måndag, tisdag och vara hemma onsdag kväll då. Är väl tanken. Det kan nog bli en mysig utflykt, tänker jag. Och det blir nog Öland som det ser ut just nu. Om inte ni som kollar har några andra tips på vart man kan åka. Några fina ställen som man kan njuta av. Men annars så, det är väl i princip så här den kommer se ut när vi åker. Lite extra batterilampor och sånt då. Får vi väl ha. Och lite väskor och sånt med oss. Annars så inredningsvis så behövs det inte så jättemycket mer. Inte när man ska göra så korta resor i alla fall. Jag tänkte sätta in skyddet här också så ser vi hur det blir. För då kan man ha det som en bänk för laptop eller telefon eller vad som helst. Men jag ska ta och sätta in den så får vi kolla på det. Så här ser det ut. Här inne helt stängt.
under täcket. Då menar jag den här hyllan här. Då kan man ju dra fram och tillbaka och fälla ut. Så. Och ha som en bänk typ. Så det är ju nästan perfekt. Och så kan man luta sig mot kartongen här bak då. Mm. Det får vi nog vara nöjda med tror jag. Det här var väl egentligen allt för den här videon. Så kommer vi säkert spela in när vi åker på våran utflykt också. Men nu är det här bygget klart för den här gången. Så får ni följa med på våran resa. Sen så blir det mycket mer garagehäng, det kan jag lova. Och sen kommer det nog ut ett klipp innan vi åkte iväg också med en annan sak. Det kommer det säkert bli. Det kommer bli lite klipp innan vi åker iväg. Eftersom det inte är planerat just när. Det får gärna vara bra väder och så då. Så det är ju positivt. Men vi ses i nästa vlogg. Så ha det så bra tills dess. Hej då! Thank you.